Skulle du kunna tänka dig att bo utomlands? Nej. Vore inte det kul? Se nya ställen, träffa lite nya människor. Nya människor? Finns det något jobbigare? Jaha, vad pysslar du med det? Man måste ju se lite andra länder. Varför det? Frankrike kukhuven, England kukhuven, Australien kukhuven med ful jävla dialekt och billabongkläder. Jag skulle vilja bo någonstans där det är varmt att ta. Typ, Kalifornien. Vad ska du göra där då? Sticka hamburgare och bli sprängd i luften av en insurgent? Vad ska du säga? Du kommer att hamna i porrträsket så fort du kliver av flygbussen. Då kommer du få se fett mycket nya människor. Fan vad du neggar. Vad har du gjort som är så jävla märkvärdigt? Du ligger ju bara runkar hela dagarna. Säkert. Jo, det gör du. Och du runkar av helt fel anledning också. Du runkar när du är arg, du runkar när du är ledsen. Aldrig när du kåt som vanliga människor. Jag är 24 år. Jag har ritat skämteckningar till en porrtidning. Jag har ingenstans att bo. Vad fan är det här nu då? Oj, förlåt. Blir du arg nu? Bara så runka lite då så känns det bättre. Vad fan, snart blir jag riktigt förbannad. Vad är det du försöker få till, eller? Åh, fy fan. Jag är så jävla förbannad. Jag ska lägga en sats i ansiktet på mig. Bra start på dagen, alltså.